Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. 3 Victor Uli öppnar bra. Invändigt också nummer 2 Dynamite Light. Längre ut 6 Gambit Brodde. Sedan har vi nummer 4 Ofelia Oe. In i första kurvan så är det 3 Victor Uli till ledning. Före nummer 2 Dynamite Light. 6 Gambit Brodde via tredje spår 4 Ofelia Oe. Som femte häst sedan nummer 9 Safiro Jet. Följs av nummer 10 Unstoppable DE. Sedan har vi nummer 7 Hurricane River. 500 meter efter en 12,3. Vi har ny ledare i nummer 4 Ofelia Oe. Har i rygg 3 Victor Eli. Första häst i andra spår 6 Gambit Brodde. I andra spår sedan nummer 9 Safiro Jet. Tredje par invändigt för 2 Dynamite Light. Sedan följer nummer 5 Esteban Boko och 10 Unstoppable DE. Där bakom 7 Hurricane River. Längre ner finns också nummer 1 Chablis DK och nummer 8 Galantis. Samtidigt som 7 Hurricane River är på gång via tredje spår så kommer man fram till 1000 meter på 1:15,8. 4 Ofelia Oe leder in på slutvarvet. Här kommer 7 Hurricane River upp på utsidan. Där bakom 3 Victor Uli och nummer 9 Safiro Jet. Tredje par invändigt för nummer 2 Dynamite Light. Har utvändigt 10 Unstoppable DE. Invändigt sedan 6 Gambit Brodde i andra spår 1 Chablis DK. Så avslutar 5 Esteban Boko, 8 Galantis. Mitt på sista bort till långsidan med nummer 4 Ofelia Oe i ledning. 7 Hurricane Rivers nät på utsidan där bakom 3 Victor Uli, 9 Safiro Jet. Så är det 2 Dynamite Light och nummer 10 Unstoppable DE på gång i spåren 1 Chablis DK som följs av 8 Galantis. 400 meter återstår med 4 Ofelia Oe i ledning. Utvändigt finns nummer 7 Hurricane River. Där bakom är det 3 Victor Uli och nummer 9 Safiro Jet. Så kommer i spåren också nummer 10 Unstoppable DE. Först in på upploppet nummer 4 Ofelia Oe på utsidan. Nummer 7 Hurricane River. Invändigt 4 Ofelia Oe på utsidan med litet grepp då. Nummer 7 Hurricane River. Här kommer också nummer 3 Victor Uli. 7 Hurricane River. Här kommer nummer 3 Victor Uli.